Hej allihopa, jag heter Simon Lucetti och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Idag med mig Emma Lucetti, min syster. Happy Halloween, bitches. Vill du? Slå inte på den direkta pumpan. Man säger det mesta pumpa, jag får hålla upp det. Det är inget intressant som händer här nere ändå. Det är bara pumpa, titta. Det är pumpas anus. Och välkomna till 2017s Lucettis pumpatag. Woho! Jag ska då göra en pumpa, men jag känner inte för att karva den i år, för jag tycker jag är trött på att karva. Det tar 3 timmar varenda jävla år. Det är inte roligt. Det är verkligen inte roligt. Det var inte ens kul första gången. Knappt. Så att jag har egentligen ingen jätteplan över vad jag ska göra. Jag har tagit hit lite, jag tänkte jag skulle måla den på något vänster. Jag har pennor, fingerfärg har jag. Kan det är som man köper till barn. Jag har sprayburkar av olika slag. Det är kopparfärg, svart, grå. Och blå. Vi sitter i en instängd yta, Simon. Det kommer lukta... Och silver och vitt. Så det har jag. Och sen så har jag även tagit med papper så jag kan rita som en mall och hålla upp och spraya. Jag vet inte om det här är en bra idé eller om det är en dålig idé, men jag tänkte att det är kul. Först och främst behöver jag någon form av skyddspapper, för jag vill inte förstöra båret jag har. Du har också varit med. Ja, jag har varit med faktiskt. Du får inte förstöra det. Du har inte nu har du inte tänkt på när du tog upp allt det där på bordet. Då borde jag ha lagt den först. Jag skulle ju visa pompan. Jag vet inte riktigt hur jag ska attackera detta på bästa sätt. Vad är det du har planerat att göra ens? Det är det jag har inte planerat. Det är det som är hela grejen. Jag skulle vilja ha ett par ögon med vitt i grunden. Så då är frågan om jag ska försöka måla det vitt. Eller om jag ska... Det här vet jag ju blir vitt. Men det kommer också lukta och sen tar det lång tid för att torka. Testa med den först, please. Då ska vi säga, var borde ansiktet vara? Var är slätast att göra det på? Slätast måste vi vara här någonstans. Oj, du gör motkamera. Gud vad satset. Ett öga. Hur ser det ut på kamera? Ja, det ser nästan vitt ut. Så ser det ut i verkligheten? Inte så vitt. Inte vitt alls. Lager på lager är lösningen. Det rinner! Det luktar illa. Och det här är ingenting mot vad... Det luktar gift. Sprayfärgen är. Tar vi nästa. Oj då. Röven. De är inte samma storlek vill jag även påpeka. Är de inte det? Inte alls. Ja, men vadå, vi har ögonen är väl inte symmetriska heller? Nej, men inte så för de inte. Jag ska även säga innan jag hinner komma för långt in i den här videon att jag ska ha en tävling i slutet. Så det får man inte missa. Det borde jag sagt i början. Stay tuned. Folk som redan har klickat om på den här. Detta är inte kul. De missar tävlingen. Nej, nu rinner det här igen. Ja, nu bara... Blir det bättre? Jag tror det. Det blir inte ögat större i alla fall. Men nu får ni värsta... Oj! Ja, det... Blått i det. Det här blir inte alls bra. Jag har lacknaftar där uppe. Mycket dofter här just nu. Nudeldoft blandat med den där är det märkligaste. Det känns som en väldigt ungkarlsdoft. Killen som gillar att tagga och äter enbart nudlar. Simon som 20-åring. Pumpavideos är så jävla långsamma. Ja, det är mycket bara så här väntan. På saker. Mm. Jag ska ju även göra tänder eller en mun på något vänster så jag borde bara... Vad är looken du går efter? Glad. Okej. Okay. Jag tänker om man bara gör vitt låter det torka som att det var svart ovanpå. Ja, jag kör. Det är bra tycker du? Mm. Tack. Vad kul att höra. Det är nog ändå det bästa hittills. Oj. Jag får ju inte jättemycket leende känsla av den. Om vi säger så. Nej, men svart kommer ju komma. Den är, oj vad sned den är. Vänta, är det snett? Va? Är det snett? Nej. Det ser snett ut på kameran. Vad menar du snett? Oj då. Ups. Nej. Ingen pumpa är perfekt. Man är inte symmetrisk. Jag vill ju så gärna använda något av det här roliga. Jag kan göra blod med den röda fingerfärgen. Men det känns som något jag gör efter jag har gjort ögon och sånt. Eller? Jo, absolut. Don't get ahead of yourself nu. Det är röda ute nu. Ja, men jag tänkte, jag väntar inte på att det här ska bli torrt. Så det kan jag lika gärna köra. Men ska du inte ha blod vid munnen och sånt? Jo, men jag kan börja med att dra lite blod. Det blöder från den knoppen. Knoppen låter så äcklig. Ja, men det här är väl en knopp? Ja, det är det väl. De här har jag inte använt sedan innan jag flyttade tillbaka till Skåne. Det var förra sommaren. Alltså, du har använt dem. Jag trodde de köpte dem för den här videon. Nej, det har jag inte. Då är du mindre ambitiös här plötsligt. I mina ögon var det så här, wow, han har köpt saker. Nej. Men det har du inte. Okay. Det här är sånt jag bara har på mitt kontor. För att jag är en pusslare. Är du det? Jag vill vara det. Aspirerande pysslare. Var börjar blodet? Här. Ja, vid knoppen. Ja, jo, men... Alltså, I'm not getting the fantasy. Det ser bara ut som att den har en konstig leverfläck. Japp.
Då ska vi köra svart. Nu börjar det bli obehagligt på riktigt. Ska jag göra en ring runt? Man har det ju väldigt gott. Man har ju, ja, verkligen, man har ju en lashrad där uppe och en där nere. Men nu, i och med att ögat är runt, så kommer det bli ganska roligt ut. Ska jag bara göra en plopp mitt i? Stirrig blick. Kör en liten cirkel. Nej! Nej. Nu får du köra för gott så det ser ut som den gråter sin eyeliner. Nu får du bara go with it. Vad fan. Vad roligt det ser ut! Klar! Det rinner! Ja, men den gråter. Du har papper där! Du har papper där! Jag kan rädda det. Du kommer inte kunna ta bort det där. Det där är knappt att ta bort, Simon. Du kan inte torka bort det. Så. Vill du hämta lacknaftan? Det ser ju för jävligt ut. Det gör det inte alls. Inte om du rinner. När du har kommit med strecket runt omkring är det okej. Okay. Du får bara addera en till eller någonting. Kolla! Det ser ut som den här... Det funkar! Ska jag göra en stjärna på andra sidan? Finns det inte någon så här skräckfilm? Han har sån top hat. Jo, jag vet vilken du menar. Vänta, jag vet inte vad han heter. Nej, inte jag heller. Vad ska jag söka efter? Ja, det vet jag inte. Du får ju söka... Det är basically en Broder Daniel sminkning. Ja, men det är det. Jag börjar med att göra en cirkel runt här i alla fall. För det ska ju fortfarande vara en svart cirkel. Den liknar igen lite. Jag låter det. Håll upp den. Men den har väl bara, det är väl bara en stjärna så här. Eller British, det är en brittisk film. British movie star makeup. Ja, men för fan, nu blev British movie star makeup. Jävla skit. Du hjälper inte till nu, vad är det här? Det är ren. Det är rätt. Ska jag måla svart emellan? Ska jag dela upp tänderna? Vad är det roligt att den bara är så här? Nej, Clockwork Orange har sådana lashes bara. Det kanske bara är lashes, det kanske inte är en stjärna. Det kanske är en idiot. Alltså, jag har ju inte sett filmen. Ja, så nej, jag har inte heller. Jo, men vi är bara idioter. Han har bara lashes. Det är Clockwork Orange. Fan, det är inte ens lite likt. Det är inte ens lite likt. Ja, men på den, om jag gör lashes på den andra som bara är så här. Ja. Men det där är ingen lash, det är fortfarande att han gråter mascara. Men han har ingen mascara på andra sidan. Nej, men nu har han det. Okay. Alltså, de måste ju connecta till det svarta, känner väl jag. Nej, men de är väl bara målade, är de inte det? Nej, han har fake lashes påsatta under. De är påsatta under som hans eyelashes. Det är för sent att ändra nu. Fast om jag gör även det så här, så är ju filmens poster. Jag vet inte. Han, den är ju orange. Ja, titta. Den är väldigt artsy nu. Så här långt är jag kommit än så länge. Det är bara jag försöker att rädda det här på det bästa sättet. Jag gillar fortfarande leendet kommer när det svarta har kommit på. Inte igen. Ska det vara ett leende? Eller ska jag bara låta det vara så här? Ska jag göra något mer? Nu har jag nått steget att nu är det läskigt att lägga till saker. Nu kan det börja bli sämre. Jag har näsborrar. Som verkligen ut som en bibel som bara till karaktär nu. Så här långt är jag kommit hittills. Det är sjukt ut ju. Så, hur tar jag... Den var brittisk i alla fall. Ja, men titta, jag hade lite rätt. En blodig hand, men jag klätar in hela min hand. Här. Nej, jag kanske här på sidan. Då får du kläta in hela handen, du kan inte vara redo att bli smutsig nu. Nu kan du inte vara Simon 10 år. Den såg så jävla rolig ut. Vad fjuttet det blev. Ja, oh, vad töntat. Jag måste, nej. Sämsta jag sett. Du måste ju ta med blod, du har ju inte tillräckligt mycket rött på. Du tror ju... Jag har fan tillräckligt här, det är... Där. Nu måste jag gå och tvätta mig här, titta som det ser ut. Fint. Vill du ha en hatt? Jag har flera. My lady. Jag har olika hattar att välja mellan. Som jag är nu lärda. Jag vill ha den. Det, jag tror inte jag satte på den rätt. Nej. Fan vad snuskig. Usch vad äcklig. Men vänta, något bara känns äckligt. Batman på däckis. Det är så jävla Batman. Det känns verkligen för jävligt. Jävla snuskig. Nu ser det ut som en kondom ad. Ah! Här är den! Lucettis Pump Attack 2017 till tävlingen. Gör er egen Lucetti Pump Attack 2017 och lägg upp på Instagram. Det kunde alla gissat att det skulle vara, tror jag. Ja, antagligen. Lägg upp på Instagram, hashtagga Lucettis Pump Attack 2017 och äta Simon Lucetti. Allting finns i beskrivningen nedanför. Kan man vinna 2 stycken Lucetti t-shirts? Vill du hålla upp dem? De är där. Då kan man vinna 2 stycken sådana här t-shirts i valfria storlekar.
samt lite klistermärken och sånt. Jag skickar hem det till den som jag tycker har gjort den bästa pumpan i år. Jag ska även annonsa att jag denna kommande veckan kommer att ladda upp en video varje dag med ett något form av skräcktema. Så en video varje dag hela den kommande veckan och var med i Lucettis pumpattack 2017. Ett extra stort tack till er som likar, kommenterar, delar mina videos och prenumererar på YouTube-kanalen. Det betyder så himla mycket för mig. Så får ni ta hand om alla kings. Så ses för när vi ses. Extra tack till mig också för att jag... Tack till Emma. Tack. Hoi!